Att färdas med draghund är en del av Alaskas kultur och historia. Eskimoer, indianer och vita jägare, alla har de i hundratals år använt just hunden som dragdjur. Men idag får hundarna vika för flyg och snöskotar. Och det är tack vare en allt mer aktiv draghundsport som de gamla traditionerna kan hållas vid liv. I det här programmet ska vi följa en man och hans hundar. Vi ska följa dem genom en av de sista vildmarkerna här på jorden. Vi ger oss iväg tillsammans med vår förare, Dave Bartel. Jag bor och arbetar som timmerman strax utanför Anchorage. Jag har haft draghundsporten som hobby under de senaste 10 åren. Mina hundar är blandrashundar och väger inte alls lika mycket som mina förfäders hundar gjorde. Utan de här väger kanske 30 kilo ungefär. Jag har korsat flera raser, till exempel Siberian Huskies, Alaskan Malamutes, schäfrar och även retrievers. Och målet har väl varit att få fram starka och välbyggda hundar. Men jag tror jag även har lagt stor vikt vid hundarnas temperament. Tillsammans med en kamrat har jag i den här hundgården 35 hundar ungefär. Under större delen av året står hundarna uppbundna så här. Men så fort den första snön kommer så börjar jag också den egentliga träningen för hundarna. Det här är Danny, min ledarhund, och han är speciellt tränad att lyda mina kommandon och även då fungera som ledare för de andra hundarna. Det här är en tobagonsläde med en slät botten. Modellen kommer ursprungligen från Eskimoernas slädar. Erfarenhetsmässigt så vet jag att jag kan köra genom den mest skiftande terräng utan att släden slås sönder. Det här är Ring. Jag tror jag märker att det är något speciellt på gång idag. Kanske är det för att hundarna fått ett par extra vildar före färden. Jag har hållit på med jakt sedan väldigt unga år. Och jag använder ofta mitt hundspann för att vittja fällor jag har längs en trapline omkring 3 mil härifrån. Normalt är jag väl då borta en 3 dagar i stöten ungefär. Men den här färden som jag framför mig nu kommer säkert att bli bra mycket hårdare, både för mig själv och för hundarna. Jag startar här strax utanför Anchorage och kommer att färdas upp och över bergskedjan Alaska Range, förbi McGrath och Iditarod innan jag kommer fram till Anvik vid Yukonfloden. Därifrån vidare ut i tundran och kusten. Och sista biten upp till Nome, det största samhället vid Berings hav. Det här är en resa på 180 mil som jag hoppas kunna klara på 3 veckor ungefär. Jag kommer att följa en led som heter Iditarod Trail. Det är naturligtvis äventyret som driver mig att göra den här färden. Men på samma gång så är det ju en enorm tjusning att varje dag ha en ny horisont framför sig. Kanske det också är en önskan att jag ska lära känna mig själv bättre. Ja,
Iditarod Trail är en av flera i ett landsomfattande system av historiska leder som nu underhålls av en statlig förvaltning. Under den senare delen av 1800-talet blev den här leden en viktig länk till det inre av Alaska, dit guldet lockade tusentals äventyrare. Men guldet tog slut. Flygplan och snöskotrar ersatte hundspannen. Leden övergavs och växte igen. Det är först under de senaste 10 åren som leden röjts upp och märkts ut igen. Dog teams run toward the setting sun, 1,000 miles to know. Through wind and snow and over flow, men and dogs race on. Against trail and time and arctic climb, it's not for the weak and frail. Through the wilderness to find the best on the Iditarod Trail. The wilderness to find the best on the Iditarod Trail. Get up there! Gee! Gee! Okay, boys. Let's take a break. När det är kväll så kör vi av spåret och slår läger. Hundarna är vana att sova ute. Men när det är blött som ikväll så jag tror jag de fryser lättare än när det är riktigt kallt ute. Själv sover jag normalt i släden. Ju längre man kommer på Iditarod Trail så märker man att det här är verkligen fråga om en tur där smärtupplevelserna blandas med de enormt sköna upplevelserna. Efter en veckas färd har Dave kommit högt upp i bergen. På barfläckarna betar en jord bergsfår. Av cirka 50 000 bergsfår, de kallas för dole sheep, som finns i Alaska skjuts varje år mer än 1 000 baggar. Här vilar några tackor och lamm. Dave befinner sig nu på den högsta punkten längs leden. Och det är bara på ett par ställen i Alaska Range som det går att ta sig fram med hundspann. Ett sånt ställe är just Rainy Pass. Dog teams run toward the setting sun, 1,000 miles to Nome. Through wind and snow and over
dogs race on against trail and time and Arctic climb. It's not for the weak and frail. Through the wilderness to find the best on the Iditarod Trail. The trail heads north from Ship Creek shore and across the Susitna Plain. Then moving fast through Rainy Pass and over the Alaska Range. Follow the path, the way to McGrath, down the South Fork Kuskokwim. And on a starry night, the welcome lights of Grayling. Leden underhålls ständigt och röjs från nedfallna träd och andra hinder. Här körs spåret upp inför The Iditarod Trail Race, en hunddragtävling som varje år körs mellan Anchorage vid Stilla havskusten och Nome vid Berings hav. Om vädret är bra och spåren är fasta så hinner jag normalt köra en 7-8 mil varje dag. Men om det är trögt så kanske bara hälften. Depåerna med proviant har jag en 2-3 dags mellanrum. Forna tiders hundförare kunde säkert inte skicka ut proviant som jag har gjort nu. Utan de fick säkert klara sig på det de hade med sig eller det de kunde få direkt ur skogen. I slutet av 1920-talet berikades Alaskas vidder av en ny viltart. Då togs ett antal bisonoxar, eller buffalos, hit från Montana. Bisonoxar som tidigare varit utrotningshotade har i Alaska akklimatiserat sig väl och lever här nu i fyra stora jordar. En av dessa jordar finns utefter leden i närheten av McGrath. De områden som Dave passerade genom är helt opåverkade av skogsbruk. Skogsbränder skyndar på den naturliga föryngringen. Det här området brann i början av 1970-talet. Det är en öde, bränd öken där man överraskas av varje spår av liv. För liv finns det även här. Som till exempel den här kragjärpen som faktiskt hittar sin föda i det här landskapet. Det här är säkert bästa tiden på dagen, när jag kan slå mig till ro vid elden och filosofera lite grann. Min farfar berättade många intressanta historier för mig då jag var yngre. Och jag tror att det är speciellt en av de här som jag kommer ihåg. Och det är historien om de heroiska insatser som 20 hundförare gjorde, jag tror det var 1925, längs den här leden. Och Nome hade drabbats av en difteriepidemi. Och enda chansen att rädda stan, det var att få dit serum snabbt. Och de här männen, som då körde en slags stafett, under de värsta vinterförhållanden man kan tänka sig, de visar alla den, ja, sorts lojalitet
som jag tror jämt har präglat människor här uppe. De riskerar verkligen livet för att rädda sina landsmän. McGrath är ett av de större samhällena i det inre av Alaska. Här har den stora hunddragtävlingen, The Iditarod Trail Race, en av sina många tävlingskontroller. Varje år är det ett 60-tal hundförare, de kallas för mushers, som ger sig iväg på världens kanske hårdaste tävling. Det brukar ta segraren drygt 14 dagar att tillryggalägga de 180 svenska milen mellan Anchorage och Nome. Det är en sträcka lika lång som fågelvägen mellan Stockholm och Rom. Av de draghundstävlingar som körs i Alaska är just den här tävlingen den mest bevakade och den mest prestigefyllda. Den har vuxit sedan starten 1973 och samlar idag ett startfält med deltagare från många länder. The Iditarod Trail Race är en stor händelse för småbyarna utefter leden. Här i Takotna, som ligger en halv dags färd från McGrath, är intresset särskilt stort i år. För två av de tävlande är just ifrån den här byn, och sponsor är barägaren i byn. När jag nu har kommit så här långt, då undrar jag verkligen om det är värt att satsa på tävlingen nästa år. Jag är inte säker på att jag skulle uppskatta den här tävlingshetsen. Man får ju bara sova en 3-4 timmar varje dygn. Jag måste ständigt pressa både mig själv och hundarna till det yttersta. Tävlingen har fått sitt namn av det i början av seklet blomstrande samhället Iditarod. Juldagen 1908 hittade man guld här. Och ganska snart bodde 2500 invånare i byn. Men guldet tog slut och samhället övergavs i början av 1920-talet. Idag är Iditarod en tyst och öde spökstad. Far upp till de här trakterna. Och det här är egentligen de enda ställen jag känner igen. Trakterna kring Jokonfloden. Jokonfloden är ju under sommaren en sjudande transportled till inre av Alaska. Men som ikväll, då känns den verkligen öde och stilla. Efter 14 dagar på leden kommer jag nu in i Anvik. Anvik är ett litet samhälle längs Jokonfloden.
Anvik blir min sista depå innan tundran. Från Anvik har jag ungefär en 3 dagar upp till kusten. Och sen är det ungefär 50 mil på tundran upp till Nome. Det har gått bra hittills, så jag tror jag kommer att ge hundarna en extra vildag här. Jag tror att för varje dag som går så tär man mer och mer på hundarnas psyke och fysik. Och då är det enormt viktigt att man ger dem en näringsrik mat. Och jag brukar ge dem omväxlande malt hästkött, en del kycklingfärs, de brukar få leverbitar. Och som snask så brukar jag slänga till dem torkad lax ibland. Och den här torkad laxen, det är ju väldigt fint för en själv också förresten. Troligtvis så blir jag tvungen att lämna kvar ytterligare ett par hundar här. Charlie, han har slitit sönder sina tassar. Och Pogo, han arbetar alldeles för dåligt för att det ska vara värt att ta kvar honom i teamet. Jag kommer att skicka tillbaka de här hundarna med flyg till Anchorage innan jag lämnar Anvik. Tecken på att Dave nu har kommit fram till tundran är de här myskoxarna. De är ättlingar till de 34 djur som togs hit från Grönland på 1930-talet. Idag finns i Alaska över 600 myskoxar. En del av dem kan man se här på tundran innan man når Nome. Men and dogs race on against trail and time and Arctic climb. It's not for the weak and frail. Through the wilderness to find the best on the Iditarod Trail. The trail heads north from Ship Creek shore and across the Susitna Plain. Moving fast through Rainy Pass and over the Alaska range. Follow the path, the way to McGrath, down the South Fork Kuskokwim. And on a starry night, the welcome lights of Grayling. Dave Bartel närmar sig nu slutet på sin resa. Vi har följt honom nerifrån Alaskas sydkust och upp hit till Eskimo-byarna vid Berings hav. Vi har följt Dave på hans färd med hundspann, ett sätt att färdas som idag är mer nöje än nytta, men som ändå är ett viktigt bevarande av en av Alaskas allra äldsta traditioner. Min uppfattning är att vem som helst som kan få både sig själv och ett hundspann i tillräcklig form för att klara en färd upp till Nome. Han är helt enkelt skyldig sig själv det.
Det finns inget bättre sätt att uppleva vildmarken på. Jag är säker på att när jag blir riktigt gammal så kommer jag slå mig ner och försöka tänka igenom vad jag gjort med mitt liv. Och bland de få saker jag vet att jag aldrig kommer att ångra, det var att jag kört Iditarod Trail. Det här är ett av de få äventyr som ännu finns kvar, där man till fullo kan lära känna sig själv. Fråga vem som helst som tagit sig till målet en gång. Dog teams run toward the setting sun, 1,000 miles to Nome. Through wind and snow and over below, men and dogs race on. Against trail and time and arctic climb, it's not for the weak and frail. Through the wilderness to find the best on the Iditarod Trail. On the Yukon down through the Indian towns and across to Unalakleet, where the wind blows tough and the trail is rough over the frozen sea. And on a sleepless night you might catch sight of Sepulipac and the mail. Moving all alone, wearing number one on the Iditarod Trail. There are great things done in the midnight sun by the men who mush to Nome. Like Dick Wilmarth and his elite dog ring, who wandered home alone. And remember the race back in 78 when Swenson and Mackie came through. After 14 days, just a second and a heartbeat between the two. Dog teams run toward the setting sun, 1,000 miles to Nome. And snow and over below, men and dogs race on. Against trail and time and arctic climb, it's not for the weak and frail. Through the wilderness to find the best on the Iditarod Trail.